Så, då kör vi igång. Idag har vi Mattias Ludvigsson som gäst. Och du Mattias, du är ju ansvarig för historieämnet. Jobbar med kursplaner och sådana saker på Skolverket. Så är det någon som vet någonting om de här nya kursplanerna i historia, då är det väl du, tänker jag. Och nu vet vi att de inte riktigt ska implementeras under det här året, utan först nästa, alltså läsåret 22-23 blir det då. Men det är väl bra att vara ute i god tid, tänker vi. Så därför har vi bjudit in dig att berätta om vad är det som är nytt, vad är det som är viktigt att veta för den som jobbar, inte på skolan och i skolan, men med skolan. Välkommen Mattias! Tusen tack. Jag ska börja med att försöka dela min skärm. Den generella inriktningen på den här revideringen har varit att i ämnen där det finns ett sådant behov betona fakta och förståelse, dimensionerna av ämnet på ett tydligare sätt. Vi har också sett över det centrala innehållet i kursplanerna med fokus på hur omfattande innehållet är, hur konkret det är och i vilken mån det liksom uttrycker en tydlig progression att eleverna ska få möta ett bredare och mer avancerat innehåll i takt med stigande ålder och mognad. Slutligen så har vi fokuserat ganska hårt på att göra kunskapskraven mindre omfattande och detaljerade. Och det här är ju en jätteviktig sak för skolan och för lärare, men kanske av mindre intresse för i kulturarvssektorn som faktiskt slipper sätta betyg på skolelever. Så att jag kommer att uppehålla mig främst på det som har att göra med innehållet i historiekursplanen, eftersom det någonstans ändå är innehållet som handlar om vad eleverna ska få möta i undervisningen. Och det är där ni kommer in i bilden i kulturarvssektorn. Slutligen så vill jag säga att behoven av förändring har varit väldigt olika stora i olika ämnen. Historiekursplanen tillhör de kursplaner som har genomgått störst förändringar. SO-ämnen överhuvudtaget och även naturorienterande ämnen har genomgått stora förändringar i den här kursplanrevideringen. Sen är det också viktigt att lyfta fram att när man ändå gör en ganska stor revidering av skolans styrdokument så upptäcker man ju även andra saker som ligger utanför de här huvudområdena för revideringen och passa på att förbättra dem också. Kursplanen i historia då. Precis som tidigare, alltså från 2011 och ännu tidigare faktiskt, så finns det ett övergripande syfte med undervisningen i historia i grundskolan och det är att utveckla elevernas historiemedvetande. Enkelt uttryckt, deras förståelse för hur det förflutna påverkar vår samtid och våra möjligheter inför framtiden. Kursplanen, man säga, ringar in ämnet genom tre huvudområden där det tyngsta, det största området naturligtvis är då den historiska referensramen, alltså det historiska innehållet. Och där kan man säga att det är fokus på att följa långa historiska linjer kring människors levnadsvillkor, migration och makt och maktförskjutningar. En annan fråga är att granska historiska källor. Och
ett tredje viktigt område är då historiebruk, alltså hur människor använder sig av historiska referenser, jämförelser och så vidare för att säga någonting om vår tid eller vara med och påverka framtiden på något sätt. Jag kommer kort gå igenom några viktiga innehållsliga förändringar i kursplanen, alltså det centrala innehållet som eleverna ska möta. Där det väl kan finnas vissa poänger åtminstone för några av er att känna till att nordisk forntid flyttas tillbaka kan man säga från mellanstadiet till lågstadiet. Det här är en gammal tradition i svensk historieundervisning att det är mycket nordisk forntid i årskurserna 1-3. Men i och med kursplanen 2011 så flyttades den där nordiska forntiden upp till mellanstadiet och efter ganska starka synpunkter från lärare så har det flyttats tillbaka till lågstadiet. I övrigt så är det inga stora förändringar av det historiska innehållet i årskurs 1-3. Sen kommer vi till årskurserna 4-9, alltså både mellanstadiet och högstadiet. Och för båda de stadierna så har vi försökt tydliggöra att i samband med alla olika tidsperioder som studeras, för kursplanen är liksom uppbyggd kring kronologiskt avgränsade tidsperioder. Och i samband med alla sådana perioder så tydliggör kursplanen att eleverna ska arbeta med historiskt källmaterial och historiebruk som är kopplat till respektive period. Här har vi sett att det finns brister. Skolinspektionen gjorde en kvalitetsgranskning av historieundervisningen i högstadiet för några år sedan som visade att källkritik arbetar man med, men man arbetar faktiskt inte med historiska källor utan det är någon slags allmänt samhällsvetenskapligt källbegrepp man arbetar med. Och historiebruk var ytterst sällsynt att Skolinspektionen stötte på i undervisningen överhuvudtaget. Så det här är områden som lärare tycker är lite svåra. Och där de säkert uppskattar all input de kan få, till exempel från andra aktörer i kulturarvssektorn. En annan viktig skillnad nu i årskurserna 4-9 är att i den här revideringen så kopplar vi isär historiska källor och levnadsvillkor. Den nuvarande kursplanen, där sitter de här två ihop så att det centrala innehållet ska alltid handla om vad historiska källor kan berätta om människors levnadsvillkor. Och genom att koppla isär de här från varandra så breddas möjligheterna att använda olika historiska källor. De behöver inte handla främst om människors levnadsvillkor utan kan även belysa andra historiska frågor. Vilket är viktigt, därför att en av de största utmaningarna som lärarna har är faktiskt att överhuvudtaget hitta relevant historiskt källmaterial som passar ihop med undervisningen för övrigt. Så några specifika förändringar för mellanstadiet. Det innehåll som handlar om maktförhållanden under perioderna 1500-1800 och 1800-1900, det innehållet har gjorts mycket mer övergripande, vilket skapar ett större friutrymme. Och därmed så blir det möjligt att behandla fler maktförhållanden och förändringar av maktförhållanden i Sverige
och Norden under de här perioderna. Tidigare så har man ju sett att det har varit ett ganska starkt fokus på till exempel stormaktstiden och frihetstiden i mellanstadiets historieundervisning, medan 1800-talet i princip har liksom glömts bort eller hastats igenom på ett lite ytligare sätt. Och här har vi velat öppna möjligheten, för det finns så mycket intressant historiskt innehåll att behandla som skulle vara möjligt, att kursplanen kan inte, bör inte gå in och detaljstyra exakt vilka historiska personer, händelser eller maktförhållanden som ska behandlas. Lyfter också fram i den här revideringen människors levnadsvillkor i ståndssamhället i årskurserna 4-6. Och vi lyfter också in någon slags introduktion till industrialiseringen. När det gäller industrialiseringen så ligger fortfarande tonvikten på högstadiets historieundervisning. Men om man ska ha med svenskt 1800-tal på mellanstadiet så behöver man åtminstone ha en ingång även till industrialisering. Och trots den omvittnade stoffträngseln i historiekursplanen så har vi i revideringen lyckats frigöra så pass mycket utrymme att vi har tyckte att det har varit möjligt att också ta in en innehållspunkt om emigrationen från Sverige. Det har känts lite underligt i en kursplan som ska följa den långa historiska linjen migration att inte ha med något innehåll om den svenska emigrationen tidigare. Så det är vi glada att det nu ges utrymme för det. I årskurserna 7-9 så har revideringen mest gått ut på att försöka skära bort innehållspunkter som överlappar eller sammanfaller med innehåll i till exempel samhällskunskap. Men också att slå ihop, baka ihop olika områden till lite större och mer övergripande innehållspunkter för att försöka hantera då den här väldiga stoffträngseln som finns i ämnet. Stoffträngseln, förlåt, det är ett lite larvigt ord, men det betyder att innehållet i kursplanen är för omfattande i förhållande till den undervisningstid som erbjuds. Så att lärarna faktiskt inte hinner behandla allt innehåll på ett vettigt sätt. Men en ny innehållspunkt i alla fall är den här som handlar om kontinuitet och förändring med utgångspunkt i långa historiska linjer kring levnadsvillkor, migration och makt. Några tankar från mig då som skolverksmänniska och skolmänniska överhuvudtaget om hur kursplanen i historia kan relatera till det ni arbetar med i kulturarvssektorn och på vilket sätt undervisningen faktiskt kan dra nytta och få glädje av ert arbete. Så får ni rätta mig om jag har fel här i mina tankar, det är jag helt öppen för. Jag är absolut ingen expert på det, utan det är bara några tankar på liksom kopplingar som jag ser skulle kunna vara möjliga. Då handlar det om att ni i den här sektorn, arkiven, museerna, världsarven, ni kan ju ge en viktig input, alltså ett innehåll till undervisningen om alla områden i historiekursplanen, alltså den historiska referensramen, arbetet med historiskt källmaterial och inte minst arbetet med historiebruk. Det är ju museer någonstans i sig själva, i hela sin verksamhet, utgör exempel på historiebruk på något sätt. Jag var inne på att vi vet att det här med
tillgången till historiska källor är dålig för lärarna. Lärarna vet inte riktigt var de ska hitta relevant historiskt material. Det är fortfarande så att det är ganska ont om exempel på historiska källor i de här standardläroböckerna. Inte heller är det särskilt vanligt att man jobbar med bredvidläsningsmaterial, typ antologier eller så, över historiska källor. Och vi vet också att det finns ett behov av kompetensutveckling för historielärare, kanske inte minst då i de lägre åldrarna, om skillnaden mellan en historisk källkritik och en mer allmän källkritik, som mest handlar om att man ska vara lite allmänt vaksam och inte tro på allt man läser och så. En annan tanke handlar om den här begränsade undervisningstiden då, i förhållande till det stora innehållet. Det här är eller kan vara ett hinder för samverkan. Man upplever att man har så himla mycket i kursplanen som man måste hinna ta upp i undervisningen. Så finns det en risk att man betraktar samverkan med kulturarvssektorn som något slags lyx som man inte riktigt har tid med. Och därför tror jag att det är viktigt att lärarna ser nyttan, alltså någon slags instrumentell nytta med samverkan. Och det tror jag att man kan uppnå genom att den här samverkan svarar mot innehållet i kursplanerna och kunskapskraven. Det vill säga att lärarna ser att om vi tar en eftermiddag till att besöka ett museum, eller om vi arbetar med digitalt källmaterial som har tillhandahållits av något arkiv, så lär vi oss faktiskt precis det som kursplanen säger att vi ska lära oss. Och det här gäller ju också kanske fler ämnen än bara historia. Det kommer inte jag ha tid att gå in på, eller möjlighet för den delen, hur möjligheterna kan se ut för andra ämnen. Men det är klart att svenska, bild, musik och så vidare och så vidare, alla är ämnen som ofta arbetar med ett historiskt perspektiv, och där samverkan med kulturarvssektorn skulle kunna vara givande. En nyttoaspekt, och det handlar om källor och historiebruk. Där jag tror att det är viktigt att det finns en koppling till den historiska referensramskunskap som man arbetar med i undervisningen. Det vill säga att håller man på och undervisar om svenskt 1800-tal, ja, men då är det ju källor som handlar om svenskt 1800-tal som man vill jobba med, eller se exempel på hur den svenska emigrationen eller någon annan 1800-talsföreteelse används i vår historiekultur, alltså i vårt historiebruk. Och en sista tanke som kan vara lite utmanande är att högstadiets kurs, centrala innehåll, fokuserar väldigt mycket på europeisk och global historia. Det är fokus på stora liksom industrialiseringsprocessen och de samhällsförändringarna i samband med det. Det är mycket tid som ägnas åt världskrigen och mellankrigstiden, liksom på kalla kriget och så vidare. Och där tänker jag att det är viktigt att om lärarna ska se värdet i att samarbeta till exempel med arkiven, att de får hjälp med att se kopplingarna mellan ett lokalt eller nationellt källmaterial och den här stora europeiska eller globala historien. Hur de liksom krokar i varandra. Slutligen ett par ord. Oj, vad jag har hållit på länge, säger jag.
slut att införandet skjuts upp till 2022 för de nya kursplanerna, så ligger vi lite lågt med olika typer av implementeringsmaterial. Men jag kan ju avslöja att redan på måndag så släpps kommentarmaterialen till kursplanerna. Och kommentarmaterial, det är ganska utförliga texter som ger en bakgrund till kursplanens skrivningar och förklarar varför olika saker står med i kursplanen och vad det är tänkt att eleverna ska lära sig av det.